Ja, Patrik Dyrestam, vi förlorar precis med 2-0 mot Dina Moskva. Vad tycker du om matchen? Jag tycker vi håller tätt. Ja, för mesta del som en lite snupp. Man blir lite snupp när man släpper in sina mål som är. Men annars känner vi inte bara. Du fick spela hela matchen. Vad tycker du om hur gick för dig själv? Ja, det gick väldigt bra. Det fanns inte vissa situationer i början då man kommer till bollen lite. Men för övrigt alltså, så tycker jag att det gick ganska bra. Vi möter ett lag som väl håller Champions League-klass mer eller mindre. Hur är det att möta sådana spelare? Det är väldigt roligt. Man har sett dem på TV och sånt, så det är väldigt kul att få möta dem och spela mot dem direkt. Ge lite motivation inför säsongen kanske? Ja, verkligen. Hur tycker du samarbetet gick med Bjerse idag? Det gick väldigt bra. Han hjälpte mig väldigt mycket faktiskt i varje steg. Ja, tack så mycket.